Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer. Sonja Aldén, du sjunger i Karlstad idag. Har du varit här tidigare? Ja, det har jag varit. Jag har varit i Grava kyrka tidigare på en tidigare turné i Andlighetens rum. Och nu är det då Meningen med livet. Med Karlstad har jag varit i många gånger, för jag har familj i Karlstad. Så det, jag känner mig lite hemma här. Ja. Vad är det för familj då? Ja, det är mina svärföräldrar, min svärfar och hans fru Kerstin. Mm. Intressant, kul. Ja. Hon brukar sjunga i kyrkan här också, Grava kyrka. Så det är mysigt. Hur gick det till när du började sjunga, din karriär liksom? Ja, alltså musik är ju ett jättestort intresse. Jag har alltid sjungit. Mina föräldrar sa att jag vaknade av att jag sjöng när jag var liten. Och ja, då sa de att du kanske vill börja på Adolf Fredriks musikklasser. Så då fick jag börja där
Och jag sökte dit och kom in. Så det var roligt. Och där började, kan man säga. Ja, sen fick du genombrott 2007 med Melodifestivalen då, va? Ja, precis. Exakt. Det kan man säga. För att du finns. Ja, precis. Väldigt bra låt. Ja, tack. Och nu är du ute på en stor vårturné. Ja. Berätta om den. Ja, det är jättekul. Vi hade premiär här om veckan och sen så åker vi nu runt i hela landet till 20 olika platser fram till mitten av maj då vi avslutar uppe i Norrland. Jag tänker att då har nog våren kommit dit också. Ja, det är härligt. Det är en lång turné, men det är jättekul. Jag har med mig två fantastiska musiker på scenen, så det är en ganska liten sättning. Och enormt duktiga ljudkillar också. Så att det känns så skönt. Och det är mycket kyrkor. Är det något speciellt? Men det är kyrkor och det är teatrar och det är något Folkets hus också och sådär. Så det är lite olika. Men just idag är det ju kyrka och det tycker jag väldigt mycket om. Jag tycker om att sjunga i kyrkorummet. Det är ett rum som inbjuder till att lyssna. Och sen är det ofta väldigt fin klang och så också. Och är man framförallt som nu en liten sättning så tycker jag att det finns många fördelar med att vara i kyrkorummet. Och just det att det blev grava kyrka, då hade personliga bakgrunden där då? Ja, det är inte jag som har bokat ställena. Det har jag ju duktigt folk som gör. Det var mer ett turslag att det blev här, får man säga. Men jag är glad för det. Och vad tycker dina besökare om turnén då? Får du sån feedback eller? Ja, jag är otroligt tacksam att få uppleva sån fin feedback som vi har fått göra. Och efter varje konsert så sitter jag och signerar den här nya skivan och då får jag också en chans att prata med folk. Och där får man höra så otroligt mycket fint som gör att man bara får ännu mer kraft och energi och vilja att fortsätta. Det är häftigt. Tänk att ha det så på jobbet och få en sån feedback direkt. Det är inte alla som har den möjligheten. Och ny skiva ut också, den kom precis till premiären. Ja. Meningen med livet, hur skulle du beskriva det albumet? Ja, alltså just det här, om man funderar över meningen med livet, det gör väl de flesta någon gång i livet i alla fall. Det blir ganska tydligt tycker jag när man är, som jag fyller 40 år, jag har två barn hemma. Man tvingas till många omställningar och man, genom barnen så tycker jag också man lär sig att se livet på nytt. Man lär sig massa saker på nytt egentligen. Alltså det är väldigt stort och häftigt. Och just det här meningen med livet, det är ju så... Det är så, alltså vem du frågar så kan du få olika svar. Vad det är för någonting. Men jag har pratat lite om det på turnén också. Jag har fått med mig några klokheter från kloka människor. Så det delar jag med mig av under turnén också. Det är häftigt. Jag läste någonstans att du jämförde att göra en skiva som att gå igenom en födsel. Ja men det är lite så faktiskt. Jag menar, alltså när man är mitt i en sån skrivaprocess och låt efter låt kommer fram och det tar flera månader och man längtar. Hur ska det bli? Hur ska det bli det här? Och vad ska den heta skivan till slut och sådär. Man går ju och funderar som en moder nästan. Och sen så när det börjar närma sig så är man helt så, när man vet att snart är det dags för nedsläpp, eller får säga, att skivan ska komma, då är man ju extra pirrig och nervös och lycklig på samma gång. Och det är många saker som går där det går att hitta paralleller med att vara gravid på riktigt. Ja, just det. Och du precis för ett år sedan, eller i fjol fick du ett barn. Ja, precis. Ja, drygt ett år sedan. Mm. Så du kan ju jämföra. Ja, precis. Mm. Kommer du tillbaka till Melodifestivalen någonting? Ja, det. Man ska aldrig säga aldrig. Det är en fantastisk grej att få vara med om. Och väldigt, väldigt roligt. Men det måste stämma. Och det har inte känts aktuellt på ett par år. Det har varit så mycket med både turnéer, spelningar, skivor, födda barn. Och så att det har inte känts aktuellt. Men för framtiden så vet vi ingenting. Så det, man ska aldrig säga aldrig. Skriver du alla låtar själv eller? Jag brukar skriva antingen själv eller tillsammans med andra. Och nästan hela det här albumet har jag skrivit tillsammans med bland annat de två killarna som är med mig på scenen idag. Anders Pettersson och David Lindgren Zacharias. Olle Olsson heter en av producenterna som har varit med och skrivit mycket av låtarna också.
Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer.